Har ni någon gång funderat på om det faktiskt är ens egna tankar och känslor som håller en tillbaka? Att det faktiskt är ens egna tankar och känslor om sig själv och vad som händer en och hur man värderar sig själv som faktiskt är största delen till hur man mår och hur man har det. De yttre faktorerna är en väldigt liten del faktiskt. Så med det jag menar är att om du skulle värdera dig själv lite högre, om du skulle tänka lite annorlunda om dig själv, om du alltid skulle tycka att det var bra nog, så skulle du må så mycket bättre. Det är lite provocerande, jag tyckte själv, men så är det faktiskt. Så fort jag börjar värdera mig själv lite högre, så fort jag börjar tänka att det är så noga vad andra tycker, det är inte så noga om jag inte gör det på samma sätt som alla andra. Den dag jag började acceptera att det här jag är och det är det här jag kan och det är det här jag kan förvänta mig av mig själv, så just först då tyckte jag att nu kanske jag ska börja göra saker lite bättre. När jag tyckte att det var bra nog som det var, först då tyckte jag att jag kunde börja göra saker lite bättre. Det här är någonting som förbättrar kvaliteten på livet något så otroligt. Själv gick jag från att vara kaos till att känna att få ett liv som jag tyckte var alltså fanns ens det här på kartan. Är det ens lagligt att må så här bra liksom? Bara genom att börja ändra på hur jag såg på mig själv. Bara genom att acceptera det jag var och på ett målinriktat sätt be om mer. Samtidigt som jag är nöjd med det jag har. Det här är någonting som jag jobbar med dagligen och det är någonting som skänker mig så fruktansvärt mycket lycka och sinnesfrid i mitt liv. Att ta ansvar för allting, att se till att hur jag mår och vad jag känner och vad jag gör styrs till så stor del som det bara går av inre faktorer, för att alltid kunna ta ansvar och se till att få ut det bästa av det jag gör. Jag ser det som en gåva att jag har fått den insikten, så idag så har jag en sida som heter Mats on the Story, där jag för närvarande tydligen nu har över 400 medlemmar. Det är bara att swisha till, jag får kolla liksom en gång om dagen så jag inte säger fel. Där jag pratar väldigt mycket om de här grejerna. Och sen har jag lite Facebook-sidor kopplat till detta också, där jag pratar mer inriktat på kost, sömn, beteende, livskvalitet och så vidare. Så man kan liksom gå med på Mats on the Story, kostar ingenting, ta del av mina tankar, mina reflektioner och mitt dagliga liv. Sen kan man välja att gå med och bli inbjuden till grupper där vi pratar mer riktat om sånt man är intresserad av. Man kan få lite tips om sömn, man kan få lite tips om kost och hur man ska tänka, lite om beteenden och så vidare, allt vad det handlar om. Det finns flera olika grupper vi kan gå med. Och sen om man ytterligare då inte bara vill krafsa lite utan gå vidare sen, så kommer jag i princip när som helst, beroende på hur många intresserade är, dra igång de här små workshopsen som kommer vara på 45 minuter per gång, ungefär en dag i veckan. 4-8 deltagare som kommer kosta några hundralappar. För att få lite mer djup kunskap, för att få de här verktygen, för att få möjligheten att börja respektera och ta hand om sig själv och för att få de här vinsterna i livet som egentligen i sin tur sen blir gratis. Jag har själv jobbat i över 10 år för att komma dit jag är idag. Så att jag skulle aldrig personligen värdera något sånt här pengar, och jag ser ingen förlust idag att göra saker. Idag gör jag massa saker som i längden inte gynnar mig. Men om jag inte hade gjort dem så hade jag inte hittat de sakerna som gynnade mig. Och det är det som är tjusningen. Man måste våga ta risker, man måste våga förlora. För att uppskatta och vinna och uppskatta saker som händer i ens liv. Man måste också vara medveten om att det är jag själv som skapar mitt liv, ingen annan. Jag har även en YouTube-kanal där faktiskt uppenbarligen det är en hel del människor som är intresserade. Det har varit 1 000 som har tittat på några veckor. Man kan ju gå in och prenumerera på den så man inte missar mina filmer som oftast handlar om just livet, saker och ting. Vad jag gör för att må bra, lite tips och så. Prenumerera på den så missar man inte saker och ting. Så det finns så mycket små saker man kan göra dagligen, och jag älskar att lära folk saker som jag har gjort som har gjort livet bättre, saker som jag har läst, pratar om studier, pratar om allt möjligt som har gjort mitt liv bättre. Bara för att ni ska få en möjlighet att prova vad som kan göra ert liv lite bättre. Men det viktigaste av allt är att det handlar om små saker som man gör ofta. Det är de som ger de stora vinsterna. Det kan tänkas så jävla löjligt att göra en sak varje dag, men det är det som i längden gör allt bättre. Ha en fantastisk dag allihopa. Nu ska jag gå in och simma. Sen ska jag åka och träffa, vad blir det?
min mammas, min mormors systers barn som jag inte träffat på flera år. Och sen så ska jag göra något som jag aldrig gjort innan, som jag sagt förut. Jag ska åka och vara med och spela in en podd. Det här blir en riktigt intressant dag. Ha det jättebra allihopa.